Anton ser upp det grisen är det. Det är massa gris på väg. En är du i alla fall. Bra väl. Ja, duktig tjej. Ja, duktig tjej. Anton till Nicky kom. Jag vet inte, jag hör ingenting du säger. Du får nog göra någonting med radion. Det är något fel. Kom. Anton, hej. Ja, nu hörde jag det tydligt. Såg du några grisar som sprang neråt söderut? Nej, men jag hör.